men hallå där, varmt välkomna till Geek Ninjas, det är jag som är Astfors, det här är Spyro. Och vi ska fortsätta med metallmasken. Ja, det där gick ju inte så jättebra, men det är så man gör i alla fall, man tar sig in här, helt enkelt. Och återigen så var jag kanske tvungen att ta hjälp av YouTube lite grann. Det som är så himla bra är att det här är ett spel som är 20 år gammalt. Så folk har ju faktiskt hunnit med och luskat ut hur man har fixat det här under tiden. Det är det som är så coolt, för nu kunde jag sätta mig och kolla på en tutorial på... den gamla spelet, och eftersom det här är en total remake på exakt samma, så såg det exakt likadant ut. Det är det som är så jäkla ballt. Visserligen så var det lite grann så det blödde för ögonen att se, men samtidigt så var det ju fruktansvärt kul att se hur det såg ut en gång i tiden. Och hur det såg ut när jag spelade. Nej. Klanthuvud. Eller mitt nya favoritord, attans battans bananer. Men hit vill jag ju inte. Extra liv. Nej, och så tar jag mig inte över. Nej. Alltså på tutorialen som jag tittade på, då gled han in så snyggt. Eller hon. Det är ju säkert hon som har spelat. Det är ju omöjligt att göra någonting så här snyggt. Alltså, i och för sig, det spelar egentligen ingen roll vilket kön man har. Men det skulle inte förvåna mig. Så! Och där har vi en tutorial hur man förverkar alla sina sparks också. Man studsar i giftigt vatten. Så, då har jag gjort det, då slipper ni göra det. Nej! Där har vi i alla fall en grön sparks. Skulle jättegärna vilja ha en blå eller en guldig sparks till och med. Bara för att rygga upp det hela lite grann. Så. Där. Men kom igen, några kycklingar borde väl finnas någonstans. Märker vi hur bra sparks är att ha. Hjälper till att plocka diamanter åt den. Och ja, som tar smällarna åt den också. Nej, men kom igen.
Yeah. Då, mina damer och herrar, kan vi faktiskt ta och åka hem. Jag bara skutt, dyk och hoppa upp igen. Läskens ögon blev. Jag tror att modelleringsljuset, eller ja, vad det kallas för, blev lite fel. Väldigt, väldigt mörka. Och där har vi honom. Trätopparna har vi varit i och det var en jättejobbig bana. Likaså är det dimmiga träsket. Nej! Och där dog han i vattnet, eller på vattnet. Eller, ja, jag vet inte riktigt vad som hände där. Och där råkar jag också slå i mikrofonarmen också. Därför smäller det till nyss. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Och terrassbyen. Jag tror att till och med var den första som vi stötte på. Ja, ja, men det var det ju. Riktigt svin alltså. Nej, men jag tror faktiskt att vi är klara här och vi kan ta ballongen härifrån. Ja, men då gör vi det. Oh, det känns mycket bättre nu när så många drakar har blivit rädda. Tack. Hoppa upp i ballongen så ska jag ta dig till drömvävarnas värld. Är du redo att åka? Ja, men vi åker. Spännande. Nämen. Det är någon som skjuter där.
se vad Masai säger. Dårarna du ser i den här världen är oövervinnliga, men det betyder inte att de inte ska attackeras. Låter bra tycker jag. Men dårarna, ja. Vad vill du säga? Men det var ju svampar som hoppade runt här ju. Ja, hoppar vi upp här. Vi ser här. Välkommen till drömvävarna, unge vän. När du jagar Nastys hejdukar i den här världen måste du förvänta dig det oväntade och vara beredd på det som inte finns. Vilken snygg buggy animation. Chakes, det känns ju som en sista som man tar innan man reser vidare. Sikomo, det var ett fint namn. Hej Spyro, bra gjort.
upp, Nasty Nork! Jag frågar vart börjar jag någonstans. Ja, där borta började jag. Då betar vi av dem en efter en. Så, det ger vi oss in i mörka passagen. Se vad som händer där inne. Vilka killar som är coola där, vilka katter som man vill hänga med och sådär. Och jag kände just nu att min cringe-mätare bara puff, slog i taket. Ska vi se. Går in i mörka passagen. Söta! Ganska skrämmande, men se upp för dårarna. Jag bränner hellre dårarna. Nu tänker du. Han påminner om larven. Se under landet. Oh, tack. Spotta ut mig! Azizi. Cool. Tack för att du befriade mig. Nej! Dans. Nej.
Vet du, jag tror att du är draken som kommer att besegra Nasty Nork. Visst är jag det. Två drakar till. Vad är det här? Oink. Jag kommer med att ta den här. Inte det jag hade tänkt i alla fall, tydligen. Boink. Men gud vad irriterande. Hit är det. Hej! Och så kommer jag inte upp. Hej! Nej. Åh. Attans bananer. Härifrån. Det här var bättre då. Nej. Fånga den.
släppa de här. Apara. Tack Spyro. Jag skulle gärna hjälpa dig att fånga Nasty, men jag vill verkligen inte bli fast i kristall igen. Oroa dig inte. Den enda som kommer åka fast är han. De är ju så söta, de där hundarna. Vill ju inte bruta eld på dem. Obasi. Cool. Tack för att du befriade mig. Cool. Jag tror det är 500 kristaller på den här banan. Så, och medan vi återvänder hem, då passar jag på att tacka så hemskt mycket för att ni har varit med och tittat. Gillar ni det ni såg, glöm inte att tumma upp i sånt fall. Har ni något att påpeka, använd kommentatorsfältet. Och vill ni hänga med när vi spelar mer Spyro eller andra saker vi hittar på, lägger det på upp på kanalen. Då använder ni prenumerationsknappen och trycker på den lilla ringklockan som kommer upp, så missar ni inte när vi lägger upp nya saker. Tills dess, ta hand om varandra. Puss och kram. Hejdå.